Ja, då kommer vi till paragraf 9. Svar på interpellation från Sarah Sixten, Moderaterna, om Handlingens skolornas anings sämre ekonomi, bodlags ärende, bilagen. Grund- och förskolan, nämndens ordförande Maria Fegersten, begär ordet. Varsågod Maria. Ordförande, ledamöter, åhörare. Sara Sixten har ställt ett antal frågor angående Haninge skolors sämre ekonomi. Jag vill lämna följande svar. Jag instämmer med texten i den interpellation som är skriven av Sara Sixten. Tidigare moderatledda majoritet visade sig verkligen helt ovetande om den ansträngda ekonomi som finns vid Haninge skolor. Moderaterna i Haninge har istället varit stolta över sin budget och hur mycket pengar som satsas på Haninge skolor. Under presentationen i december framgick det dock att skolor inte upplevt att den ökade skolpengen medfört ökade resurser till verksamheten, då ökade kostnader istället gett verksamheten besparingskrav. Förvaltningen har redogjort för läget sina kommentarer inför budgetarbetet 2015, liksom de fackliga förbunden har uttryckt en oro över lagd budget sina remissvar kring mål och budget 2015. Det är inte ny information att budgeten för 2015 medför besparingskrav. En skolas underskott har varit väl känt och sanktionerat under hela 2014, vilket var väl känt för den tidigare moderatledda kommunledningen. I enlighet med Skolinspektionens krav på insatser för skolan var beräknat underskott cirka 4 miljoner 2014. Då rekrytering av personal dröjde hamnade skolans resultat på minus 2,5 miljoner. Ur ett ekonomiskt perspektiv, lovvärt, men knappast något att vara stolt över som huvudman, och skolan inte uppfyller miniminivån för svensk skola. Det finns inget beslutsärende från decembernämnden skyndsamt ta fram förslag på åtgärder utifrån den muntliga rapport som presenterades på nämnden. För mig som nyvald ordförande från och med 2015 var det däremot självklart att omgående träffa vår förvaltningschef för att få en analys och rimlighetsbedömning utifrån framställd presentation. Utbildningsförvaltningschef har tillsammans med nämndens kontroller fått fördjupade samtal med berörda enheter. Verksamheternas utfall, liksom prognostiserade utfall för 2015, har presenterats för hela grund- och förskolenämnden. Det finns tre skolor som har lagt en negativ prognos för 2015, där det nu finns ett särskilt uppdrag att ta reda på vad som ligger bakom prognosen, liksom hur planen ser ut att genomföra verksamhet utifrån givna förutsättningar. Nämnden som helhet prognostiserar ett nollresultat för 2015. Det finns ständigt behov av att anpassa organisation efter förändringar inom skolans verksamhet, exempelvis elevantal. Anpassningen som varje verksamhet behöver ta ställning till inför varje nytt läsår eller vid större förändringar i befintlig verksamhet i förhållande till gällande budgetförutsättningar. Bedömningen från förvaltningsledningen är inte att budgeten för 2015 kommer medföra kraftiga nedskärningar i Haninge skolor. Sara Sixten frågar om vi ska öka skolpengen utifrån att Sara nu anser att verksamheten fått en för låg budget från den tidigare moderatledda kommunledningen. Inte desto mindre reserverat sig Sara Sixten och Moderaterna mot samarbetskoalitionens beslut att tilldela ytterligare 5 miljoner till skolverksamhet. Vårt svar är därför nej, vi kommer inte att öka skolpengen under 2015, men anser att de 5 miljoner vi avsatte till skolor med särskilda utmaningar fyllde ett väl kommunicerat behov från verksamheten. Med hänvisning till ovanstående hemställer jag att kommunfullmäktige beslutar att anse interpellationen besvarad. Ja, nästa talare blir interpellanten av min Sara Sixten. Varsågod. Tack ordförande och ledamöter. Tack Maria Fägerström för svaret. Jag vet inte riktigt om jag är rätt person att lämna tips till en mer erfaren politiker som du är, Maria. Men att hålla sig till verkligheten är en bra
början. Att antyda att jag skulle vara ovetande om skolornas många gånger utmanande ekonomiska situation och skolornas oväntade underskott på närmare 30 miljoner som inte tidigare framkommit tycker jag är beklagligt. Jag vet inte om du, Maria Fägersten, besitter talanger som inte jag har, men att kunna förutspå att dåvarande skolchef skulle presentera ett förväntat underskott på 30 miljoner, som i för sig inte stämde vid senare genomgång, är imponerande. Jag är stolt över att vi under de senaste mandatperioderna varje år har kunnat tillföra mer pengar till våra skolor, som sakta men säkert visar sig bättre resultat för eleverna, friskare personal och elever som varje dag äter av Sveriges bästa skolmat. Men att vara stolt är inte samma sak som att vara nöjd. Det stämmer att jag som moderat reserverade mig i frågan om att ta ytterligare 5 miljoner från kommunreserven och att ytterligare urholka en kommunreserv som vi moderater i så många år varit aktsamma om. Vi har varit aktsamma för att vi pålästa på vad som kan vänta runt hörnet när vi som minst anar det. När Haninge ska vara en hemkommun för allt fler. När äldre människor lever allt längre och fler behöver vård och omsorg. Eller nu, när fler och fler unga människor känner framtidstro efter år av en bättre ekonomi till följd av alliansens politik. Köper kanske sin första bostadsrätt i Rivialé och en kväll släcker lampan för att 9 månader senare sitta i en taxi på väg till BB för att få den finaste gåvan man kan tänka sig. Eller när dödens krig aldrig tar slut och det står fler människor än någonsin på tröskeln till Haninge. Då väljer jag att värna om vår gemensamma ekonomi. Istället för att göra som ni, att utan förbehåll föra över 5 miljoner till ett bidrag utan någon uppföljning eller återkoppling för att ta reda på att effekterna och resultatet är som man planerat. Och där ännu inte frågan om fritids för våra 10-12-åringar är avgjord och hur den ska bedrivas. Du Maria Fägersten skriver att jag anser att skolan under tidigare år fått för lite pengar. Jag vill bara igen höja på ögonbrynen för din förmåga att göra antaganden på ogrundade saker som jag inte står för, då detta inte är något jag sagt eller skrivit. Jag pratar gärna om moderat skolpolitik och hur vi på ett ansvarsfullt sätt tar ansvar för Haninge skolor. Men min fråga var hur ni socialdemokrater ser på frågan efter de signaler som nu visar sig som neddragningar, större klasser och färre pedagoger ute i skolorna. Du säger att bedömningen är inga kraftiga nedskärningar. Vad anser du är kraftiga nedskärningar? Vi har bland annat en skola som helt strypt studievägledning, Höglundaskolan. Du säger även att det inte finns något beslut från nämnden i december efter dåvarande grundskolechefens presentation om skolornas ekonomi. Och vi kan i många fall leva i helt skilda världar när det gäller vår politik. Men jag tror att vi har samma protokoll och där står det klart och tydligt att förvaltningen uppdras att återkomma på nästa nämndmöte med förslag på åtgärder angående detta. Men jag tackar dig Maria Fägersten för svaret, men är tveksam till om våra skolor i Haninge är lika övertygade om att du som socialdemokraternas politik inte kommer medföra kraftiga neddragningar, större klasser och färre pedagoger i slutändan. Den slutänden som är Haninges elevers verklighet. Tack. Jo, Alexandra Anselm, moderat, har begärt ordet. Varsågod. Tack, herr ordförande. Sara har ju förtjänstfullt redogjort för faktiskt att det förekommer oskyldiga anklagelser eller faktiskt ljug i det här interpellationssvaret, vilket jag tycker är tråkigt. Och därför har jag valt att begära ordet eftersom det var jag som satt ordförande på det mötet i december där det också står i protokollet. Det kan ju ingen av oss ljuga kring för det finns ju faktiskt ett protokoll. Och Sara förtjänstfullt kollar upp där borta. Att det faktiskt skulle återkommas ifrån förvaltningen om planer för att hur man skulle agera kring den här frågan. Och det här med läsa protokoll är ju kanske inte alldeles enkelt, men det finns med där, vill jag vara tydlig med till Haningens medborgare och alla som lyssnar. Och att vi då fick ett ganska kritiskt läge redovisat på nämnden. Det var så kritiskt att vi stängde ett öppet möte för att samlas kring den här frågan. Nu har man sen
lyckats redovisa att det blev bättre utfall i Haninge skolor, och det är ju bara lyckligt för alla inblandade. Men då tycker jag att det är konstigt att minoritetsstyret här i Haninge skickar en budget på remiss som både förvaltning och skolfackförbunden är tydliga med att det innebär enorma nedskärningar för 2016. Och som facket skriver, jag citerar: "Bilden av Haninge som skolkommun har definitivt krackelerat", som de skickade med på senaste finanssammanträdet. Jag tycker det här med Haninge skolor och ekonomi är viktigt att vi fortsätter att följa för att se om Maria Fägersten menar det hon säger. För hittills så har det inte menats någonting när hon har sagt, i alla fall inte i siffror. Nästa tar Sara Sexton. Inte vänta. Varsågod. Tack, ordförande. Jag vill bara förtydliga att här i protokollet, här står det, förvaltningen uppdras att återkomma till nästa sammanträde med förslag på åtgärder. Så att det finns här, om du vill läsa. Tack. Ja. Nästa tar Grund- och förskolanämndens ordförande Maria Fägersten. Varsågod. Jag har läst protokollet. Protokollet från nämnden i december. Ett väldigt annorlunda nämndsammanträde. Där en del hände som var väldigt annorlunda för att vara just ett nämndsammanträde. Vi brukar ha en aktuell punkt i början där vi går igenom väldigt många saker. Information och en del kunskapslyft för nämnden. Vi var några som väntade på ett pendeltåg där en av ledamöterna ska komma. Vi kom 6 minuter för sent till det mötet. Då hade man redan hunnit avverka ett antal punkter. Bland annat den punkt som är så vilt debatterad kring 10-12-årsverksamheten. En fråga som jag tycker är väldigt viktig. Där man fick igenom att en enad nämnd ställde sig bakom beslutet om 10-12-årsverksamheten. Jag var inte på det mötet. Vi var fler som inte var där. Vi fick inte lämna in en skrivelse ens en gång. Ordförande i en nämnd har all möjlighet att tillåta att man lämnar en skrivelse som säger vad ett politiskt parti eller vad en ledamot skulle önska säga just den frågan. Det pratas en hel del om demokrati i det här rummet. Och det tycker jag är en viktig information som ska komma fram i det ärendet. Och det här är ett bra tillfälle. Vi stängde mycket riktigt mötet för att höra om ekonomin i Haninge skolor. En rapport som visade att det fanns en risk att det skulle vara ett stort ekonomiskt underskott i många av våra skolor. Det fanns ingen analys från förvaltningen. Det fanns inget skriftligt underlag som lämnades ut. Och jag upplevde inte att vi tog ett beslut. Jag har sett i protokollet att vi har en beslutspunkt. Och jag är väldigt förvånad. Jag har gått tillbaka i protokollen från grund- och förskolenämnden för att se om det finns någon gång tidigare som vi har tagit ett beslut. Just under aktuellt punkten, utöver att vi godkände rapporterna. Och jag kan inte hitta en sån när jag går tillbaka 2 år i tiden. Vilket gör det väldigt underligt. Och i rummet på det här mötet, kring den här ekonomipunkten, så vill jag kännas vid att det var ett lycka till som ny ordförande i det här mötet. Det fanns inte en samlad bild om att nu tar vi ett gemensamt ansvar för Haninge skolors ekonomi. Det här tar vi ett beslut av utan att ha underlag på. Det rimliga hade kanske varit att få ett underlag med en analys från förvaltningen i sådana fall. Jag har träffat förvaltningschefen. Jag har träffat rektorsgruppen och pratat om de här frågorna. Vi fick en redovisning i februari. Där man redovisade utifrån den muntliga rapporten som framställdes i nämnden i december. Vi kommer få en skriftlig plan i maj. Där man också framställer skriftliga underlag för den prognostiserade underskottet som finns i 3 skolor i Haninge.
Och där vill jag också att man ska tänka på äldrenämnden, där vi nu från flera partier ser en nödvändighet av att ta fram ett underlag för att se om man har de rätta förutsättningarna för skolverksamhet. Det är hela poängen med det vi kommer göra i maj. Att få ett underlag för att se att varje skola i Haninge har rätta förutsättningar för att bedriva skola. Att underskotten som visas på tre av våra skolor, vad består de av? Är det någonting tillfälligt? Är det så att vissa skolor i Haninge har mer behov än andra? Och det ligger också i samma sak som vi säger, att vi behöver fördela våra resurser efter behov. Jag tycker att vi har tagit ansvar i den här frågan. Jag ber om ursäkt för att jag inte har läst att det fanns ett beslut under aktuellt-punkten. Men jag upplever verkligen inte att vi har beslutat någonting på den nämnden. Jag vet att protokollet är justerat. Och jag kommer vara väldigt mycket noggrann när jag själv justerar i fortsättningen. Tack. Innan jag ger ordet till nästa talare, jag vill bara påminna mina kamrater här i fullmäktige att ni måste komma ihåg att vi har till och med 34 att ta hand om, och det finns enligt kommunallaget vissa punkter som vi måste ta idag. Förra gången när vi var här, det var någon som påpekade att det har varit ett lång möte, men det är på grund av oss hur långt vi pratar. Då vill jag bara påminna er. Tack. Nästa talare är Alexander Anstell, Moderaterna. Tack herr ordförande. Jag vill passa på att säga att det här är en väldigt angelägen fråga för mig, för Moderaterna och jag gissar för väldigt många kommunmedborgare gällande skolans ekonomi. Så att jag gör inte det här av någon anledning att förlänga debatten. För mig är det att komma tid är en dygd. Jag vet inte hur ni är uppfostrade. Men hittills i år så har jag lyckats vara på två möten där ingen från den styrande koalitionen har varit på plats. Och så var det ju i det här fallet också att Maria Fägersten med flera var sena till mötet. Vi börjar mötet under min ordförandetid när mötet ska börja. Det tycker jag inte är några konstigheter. Kommer man för sent så får man också hoppa in där man befinner sig i ärendet. Sen var det ju faktiskt så, precis som Maria Fägersten säger, det var en enad nämnd som var på plats. Det innehöll också personer från både Socialdemokraterna och Miljöpartiet som nu ingår i koalitionen med dig, Maria Fägersten. Så det kanske ni får lösa er samarbetskoalition. Jag vill också passa på att påminna att hur beslutet löd. Förvaltningen uppdras att återkomma till nästa sammanträde med förslag på åtgärder. Så jag vill vara tydliga med att vi verkligen ville ta ansvar i den här frågan. Och det tror jag också att Birgitta Malm från Socialdemokraterna ville, som justerade protokollet, som också naturligtvis är en klok kvinna som skulle ha tjoat om det inte stämde överens med verkligheten. Tack. Nästa talare är Sven Gustafsson, Moderat. Varsågod Sven. Tack så mycket ordförande, ledamöter och åhörare. Jag är känd för att gå upp i skolfrågor. Nej, jag vill bara påpeka någonting som jag sa tidigare. Återkommande är i svaren på interpellationer att ni på er tid, ni visste minsann det här och det får ni ta ansvar för. Jag vill bara upplysa er om att det var ganska länge sedan vår tid var. Och ni får faktiskt ta ett eget ansvar. Sen vill jag också tillägga att det håller inte riktigt och hänvisa till beslut som man inte vill kännas vid, eller att jag var inte med på mötet. Jag tycker det här är en jätteallvarlig diskussion när det gäller grund- och förskolenämndens ekonomiska problem. Och det måste man naturligtvis komma till rätta med. Men vi har tidigare sett det här forumet, någon som har stått och hänvisat till ett protokoll. Och det går inte att inte kännas vid ett protokoll, utan de finns om de är undertecknade. I vissa nämnder så tecknas ju protokollen inte under och det är hemliga möten, men inte i grund- och förskolenämnden. Jag ville bara påpeka det.
Ja, jag märker att det finns ingen annan talare. Debatten är avslutad. Ja. Då förslaget är att interpellationen är besvarad. Är det okej? Okay?